Alltså... Var kommer det? Jag vet inte, ett helt block av bara vatten. Vänta, om jag går ner här. Jaha. Nej, vänta, kom. Vi har pool! En pool? Bort med det här jävla vattnet. Ska vi gå på pool? Men det var så... Hur ser det ut? Kolla hur ser det ut? Jag vet. Vad är det här, Anton? Har vi typ brukat spela på det? Det är vatten. Då får jag göra så här. Då stannar det kvar. Nej. Så. Nej. Hur ska vi ta bort det här? För det har brukat så här. Man tar source-blocket. Så. Så. Ja, så. Nu är allt vatten bort. Nu är det här bort också. Hur fick du bort den här? Va? Det är den här som buggade. Ja, jag placerade ut alla block. Som man kunde. Okej, Anton. Upp. Här. Stoppa det här. Fan vad... Äckligt. Alltså, en lilla tunt som det också. Mitt favoritkött. Sådär, nu. Au. Jag drar ner igen. Vadå då? Oh, jävla creeper. Eller? Ah, sorry, det är jag. I saw your kid. Yes. Nu bor... Kan du ta bort det här? Jag har gjort det där nyss. Hallå? Har allt vatten brukat i den här grottan? Nej, men mer såsblock. Vem kommer att skjuta på varandra hoppas jag? Att inte rinner. Hur är det möjligt att inte rinner ner här? Vänta, jag vet inte. What is this game, dude? Sen en till. Det här är ett helt vatten. Kan den fucking rinna ner eller? Nu, äntligen. Det är mer. Jävla vatten. Där måste vara en. Ja. Så. Nu. Här. Aj. Så där nu. Kommando skräckjävel, du borde ha ett HP. Jag känner snart. Okej, jag kommer dö. Ja, den hade ett HP också. Och jag är inte prövd tid. Du har kommit upp så många levlar. Har du facklar? Inte blivit level 10. Jag har... Iron. Jag har ingen med facklar. Har du varit hem? Jag tar bort mig som... Alltså, det är inte vad det. Just det, filmar ju in på. Ja. Har jag glömt det? Yes, om jag är snälla. Där går jag. Lyser den? Det är lava där nere. Vi går inte ner där. Det kan vara diamonds. Jag skulle gå ner. Ska vi gå ner? Åh, det är lite scary. Lugna ner. Jag kan bygga så här. Du kan landa på det. Okay. Ja, eller så går jag ner safe så vi kan komma upp faktiskt. Gud! Anton, gud. Ja. Har vi kommit så långt ner så kolla här. Det är... Det är fucking gräs. Vänta. Okej, det ser... Jag vågar inte gå ner dit dock. Gå inte ner där då. Nu får vi ner. Ska jag gå ner? Vänta. Ett. Jag har ett HP. Ja, jag slår dig. Slå mig fan inte. Jo. Okej. Okay. Ramla inte ner i lava nu. Kan vi... Kan du släcka lavan? Nej, jag har ingen vatten på mig. Man kan bara göra så här eller? Nej, för du ser att överallt är ett source-block. Så. Okej. Okay. Stånd. This. Ha! Oh, Anton! I found fucking diamonds, my dude. 8 stycken också! Folk kommer tro att vi fuskar nu. Fast det gör vi inte som i vanligt. Nice, jag har 8 diamonds nu. Nu ska jag dra mig. Nu ska jag gå hem. Jag också. För jag har hittat en massa diamonds. Fan vad det låter när vi går då. Kolla din cake. Ska upp där. Jag drar bara upp. Men jag... Ska upp ännu längre. I hur långt som helst. Ja, I know. Can I, like, jump? No, you can't. Jump. Hej! En creeper. Ja, stå still.
Vänta, jag hugger ner honom. Gör det. Hugger ner honom. Tänk så, det där det hjälper inte. Nej. Oh. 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 Nice. Jag tror det är upp. Åh, jag kan inte bygga. Jag kan inte bygga. Kan du flytta på dig eller? Nej, jag kan inte bygga. Då hoppa. Jag älskar jag sådär. Jag kan inte komma upp. Där. Bara så här då. Funkar lite. Jag har en mob där uppe. Nej. Hopp. Nu kan vi gå upp här. Måste vi bara hitta vägen hem. Ja, det kan bli lite svårt. Men kan du stanna här? Vänta, jag tror det är dit upp. Nej, det är inte. Eller? Jo, det är det. Det är därifrån vi kom. Vänta, kan du vänta lite eller? Jag ska gå lite... Vi måste göra bättre... Kan vi göra diamanten om någonting sen? Till båda eller? Mm. Vi väntar ju inte på mig. Det var drar som in. Ska bara... Okej, vi vet i alla fall vägen upp nu. Kom, är du redan uppe? Ja, där. Ah, wow. Och vi hittar diamond så där långt upp. Ja, vi var ganska långt ner här. Ja, alltså, vi var inte så jättelångt ner. Alltså som typ långt man ska vara. Där borta bor vi. Men pissnära. Vart sa du? Där bor vi. Nu ser vi det vita där. Ja. Jag hade inte gått. Nu vet jag att det finns diamond. Att det finns diamond så här i alla fall. Mm. Eller att det fanns. Ja, jag är död där. Okej, bra. Hur mycket ull har du nu? Jag har två ull. Okej, båda vi behöver döda ett, två. Kan du slakta koss också? Jävla cool. Vad är det här? Jag tänker kanske att jag var... Kommer du att kika dig på min egna server? Jag kommer ihåg det starkt. Bän Anton Gus och så. Jag gjorde så att du inte kunde göra kommandor. Kunde du inte unbanna mig längre? Åh, pardon skrev man in eller något sånt där. Mm. Yes. Får. Får huvud. Får. Får. Ej, till. Nice. Då har vi råd. Med båda. Vi har råd. Då har vi råd med att göra säng. Nice. Du kan ta honom. You can döda honom. You can döda honom, nice. Börjar bli natt också, tror jag. Eller? Nej. Jo, det gör det. Sådär, nu är jag ganska nice. Det går ju bra nu så länge. Mm. Jag bor trö... Det känns som det är söndag. Hello. Ja, för vi hängde hela tiden på söndagar förut. Vilken vill du börja med? Kan du åka i skolan? Kickkopplet. Mm. Danke. Jag tycker kickkopplet. Mm. Jag vet inte varför jag snackar tyska när jag går på spanska. Kickkopplet. Mm. Du kan väl tyska? Bra. Jag kan... Ryska kan du bra. Ryska. Jag kan typ... Jag kan typ orden hej och sen orden big gay. Kan du kolla på min skärm? Jag ser att det är en snubbe borta. Oh, det är fem stycken mot oss. Ja, nu kommer den mot oss. Men där, kan du sätta ut din jävla säng eller? Vem är det där? Jag vet inte hur man gör en säng. Jag satt ju en ull där. Fan vad smart. Kan du ta min ull och sen göra en säng? Här. Det är lite ull. What? Jag har en pilbåge. You have a bow. Don't need. Här har du en sån här. Så. Don't jag lägger mig nu. Gå och lägg dig du också. Fuck, min kräftchoklad. Hej! Hey. Melle här. Tjena grabben, det var länge sedan. Hur hamnar du här? Vänta. Jag ringde Anton från mamma. Götta.
Ah! Oj, det var du. Nu har jag gjort 4 uppe. Lägg den nu. Jag kunde inte sova förr. Det var monster i den här utan, tror jag. Det här är Gooch. De mimar. Nej. Mm, oj. Just det, vi mimar in. Nej, gör det. Åh! Oh, han kommer dö! Hörru! Domar! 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 Någonting? Nej? Bort, bort! Vad? Vänta, just det, här nere har vi en oven. Oven? Nej, inte oven. Vad var det nu? Furnace! Nej, 14 järn! Nice! Jag lägger in järnmalm. Järnmalm, va? Guld, jaha, guld. Jag sitter här och käkar kexchoklad med min kusin och spelar Minecraft som jag inte träffat på ett år. Kolla, jag har 44 järn. Nej! Behöver du någon iron eller så här liksom? What? Nej, vad gör ni? Jag kan göra 5 stycken. Du behöver göra 2. En, 2. Ja. Var på alla mina... De är där fortfarande. Ja. Behöver du? En järnkästplutt. En järnvåt? Kästplutt. Kom igen här. Ja. Eller så slår jag upp dig igen. Jag tar den här. Hallå. Jag måste äta något. Här har du favorit. Okej, jag har ingen mat. Vad var det min mat? Kan jag få min kästplutt eller? Ja, min kästplutt. Det var inte så jävla byggd upp. Dö. Vad ska vi göra nu? Behöver du skor eller? Har vi hjälm? Har du hjälm? Jag har ingen hjälm. Jag har skor. Har hjälm? Och sen tar vi 2 byxor då. Mm. Så, perfekt. Nej, så kommer vara full, båda full armor. Nej, jag har inte skor. Nej, du kan ju göra skor. Säker. Sådär. Okej, du kan få min guldhjälm. För den heter verkligen. Det betyder att jag är kung. Yes, inte du. Den är en... Okej, nu har vi bra armor. Nu är det bra. Och jag har kvar mycket choklad. Samma här. Choklad. Choklad. Har du något trä? Eller jag tänker att jag ska göra en kista. Jag har här. Vi kan bara vänta. Du kan ge mig ett. Tror du 8? Ja, där. Ja, men har du prick 8 om du inte hade något innan då. Minimum. Jag får sista, jag snodde i den nederkistan alltså. Varför använder du järnhjälm? Då har vi 8 diamanter på. Vad ska du göra för det? Ja, det är så sista. Big chest. Oj, fuck. Kan du göra inte mig? Gjorde du sådär som diamanthjälm? Nej. Jag gjorde 2 järnpick eller diamond pickaxes och sen ska jag göra ett järnsvart. Men kan jag få ta upp den då? Jag får damm. Har du fullt? Ja, du har fullt. Fullt vad? Du har ganska mycket av ditt favoritkött. Nej, vänta. Det är inga alls. Oh. Där var han! Vänta. Här har du ditt diasvärd. Och sen har du även en diapickaxe. Gör så här, Micke. Alltså. Vad gör vi med våra liv? Ja, du. Fuck!
Det är därför jag inte brukar stöka kexchoklad, för de smutsar ner mina tröjor. Mina tröjor. Jag sa mina tröjor. Min tröja. Döm inte. Du håller på att dö, eller? Du kan ta upp den här, by the way. I don't need it. Kan du lägga in lite skit i kistan, eller? Då är det mycket skit som här. Men fan! Du öppnar kistan när blocket ramlar ner, så det är i här nu. Nej, det är inte. Vänta, jag tog upp det. Jag kan göra sådär. Nej. Och jag hade ju massa järnman på. Kolla här. Bam! Där. Just, jag har en guldman. Vänta, har du en guldman? Ja. Snodde du min biff? Behöver du biff? Du kan få en biff. Ja, jag har ingen mat utan morot. Kanske skulle du få odla moroten. En järn. Choklad. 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 Ja. Nej, här kan vi odla. Va? Här kan vi odla. En vete och en morot. Fan vad bra skörd. En. En. Nice. Ska du tjuta dig? Nej, inte mig. Vad bra. Vänta, jag ska så. Kolla hur jävla snabbt det går nu. Ja, alltså, nu är ju flash. Ja. Eller så är du nog en sengångare kanske. Vad fan. Om jag går hit och då är du utbaksad. Hej Anton. Kolla, vänta, stå helt still. Kolla hur jävla snabbt jag rör mig. Hur fast det är. Men så. Nej. Ja, diamant, akta. Just det, fan. Au. One fight? No, I don't. Varför har du inte din iron gem på dig? Va? Jag såg det där. Ja. De kommer undra vad fan vi håller på med, alltså. ASMR. Nej, fy fan. Vad hjälper? Mina pianoböcker ligger där. Fan, jag tog en bomb. Det är ordet. Fy fan. Inte va? Det var brun. Men det ser ut. Bort. Det var 100%. Alltså, det lät som en fan jag tog en bomb. Jag sa ju det, jag är längre än dig. De skjuter mig. Någon har lyckats skriva skjuta Anton i sms. Ni kan skjuta Anton. Jag ska skjuta mig själv. Kan man köra Fall Guys 2 stycken? Nej, tyvärr inte. Vad gör gubben? Där kom den. Jag prickade stölpen. Kan vi köra lite Falle? Falle, ja. Falle. Ska bara ta och skjuta mig själv först. Vad håller jag på? Fan. Okej, spara nu. Ja. Det var allt för denna video. Gilla, prenumerera om du inte har gjort det, så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!